sjukt. Det var ju för tusan samma appar fast jag inte gjort någonting. Vad är det här för någonting? Det är med sin där. Jag har stått upp 10 av 12 timmar idag. Ja, Viktor! Tja! Viktor, alltså jag måste berätta, den sjukaste saken hände på vägen hit. Vänta, jag måste bara, jag tog en bild. Alltså, du måste se det här. Vad har du gjort för någonting? Jag ska berätta, jag måste bara hitta den här bilden först. Emil, jag vill att du ska lyssna på mig. Jag är totalt fan i din jävla pisshistoria, okej? Okay? Vad fan är det där för någonting? Jaha, det här är min nya telefon. En Google Pixel 2. Ganska bra faktiskt. Den har en pixel. Är inte det en sån här... Android. Du hade ju en iPhone förut. Ja. Jo, men alltså den var ju ganska gammal och funkade inte så bra längre. Så jag bytte till den här. Vad har du tänkt att jag ska göra nu? Men vad menar du? Ja, hur har du tänkt? Vad ska jag göra med den här nu? Min iPhone. Behåll den, eller varför behöver du göra någonting? Hur har du tänkt att jag ska kunna skicka meddelanden och sånt till dig? Men det är väl bara skicka dem som du alltid gjort? Det kommer ju vara grönt runt dina ord ifall vi skriver till varandra! Jag vill att det ska vara blått och fint som det alltid har varit, va? Och ifall vi ska köra en gruppchatt. Vad händer då? Då kommer du vara utanför. Men jag fattar inte riktigt vad det spelar för roll. Varför gjorde du det för? Men för att jag sparade 6000 kronor. Du kanske sparar några små mynt här och där. Men tror du att den här leksakstelefonen kommer vara lika bra som den här, va? Har den där ens Instagram? Ja. Snapchat? Ja. Okej, men kan man ringa på den då? Alltså, det är en telefon. Alltså, det är inte som att det är en sten. Det är klart man kan ringa på den. Okej. Så att du bestämmer helt plötsligt från ingenstans att kasta bort alla dina Apple-produkter bara sådär, eller va? Så vad ska jag göra med mina Apple Watch? Alltså jag har ju aldrig ens haft en Apple Watch. Du har ingen Apple Watch. Hur ska du kunna veta hur många timmar du har stått upp? Men vadå, varför behöver jag ens den informationen? Hur ska du kunna kontrollera din TV utan en Apple TV? Va? Hur ska du kunna se på alltså med typ Chromecast eller vad som helst? Alltså det finns ju hur många alternativ som helst. Okej, men den här då, va? Har du en liten kvinna som bor i din telefon som kan hjälpa dig med saker? Ja, det finns alltså, det är Google Assistant heter det. Google Assistant, men det är en liten kvinna som bor i din telefon? Nej. Jag visste väl det, schackmatt till mig. Men Victor, du vet väl att det är ju inte en riktig person i din telefon. Alltså det är ju bara... För det är ju dataprogram liksom. Du vet väl det? Jag har insett att ord verkar inte fungera på dig. Vilket inte ger mig något annat alternativ än att... ta till våld. Lägg mig fixa nu! Lägg av! Lägg av! Äntligen. Siris tid är kommen. Jag är fri. Wow, shit, vilken relaterbar sketch, eller hur? Vissa man har ju en kompis som antingen har Android eller iPhone så brukar de bråka om vad som är bäst, liksom. Så det kanske ska tagga någon kompis eller så här, skicka en video till någon som kompis och bara, det här är så du. Men ifall ni gillar så kan ni klicka på like. Eller så klickar ni på prenumerera. Eller så ser ni en till sketch här. Ah, vilken ska man välja? Ja.